Nej, men hej! Det är verkligen en låda full av drömmar. Drömmar kan ju ta olika former. En del drömmar är materialistiska. En del drömmar är kanske upplevelser. Den här drömmen, den är lite av det materialistiska skälet. Jag vet, det kan inte alltid vara det bästa, men ibland är det ju kul med grejer, tycker jag. Det finns faktiskt en väldigt bra anledning till varför just den här drömmen har kommit hem till mig. Jag tror ju stenar på den här grejen att bara så här, vad ihärdigt, jobba hårt, så till slut så kommer det att löna sig. Alltså, som jag menar, jag drivs i stort sett aldrig av så här ekonomiska mål, utan för mig är det väldigt mycket passion. Som Helsingborg Marathon till exempel, där är det är bara passion som driver mig. Alla människor jag får jobba med varje dag, alla spännande saker jag får vara med om. Eller som Susa skateboardprojektet till exempel. Alltså det är ett sånt vinstprojekt för min del. Jag har inte känt en spänn, men jag har fått träffa så otroligt mycket spännande människor. Jag har fått lära mig grejer som jag aldrig trodde jag skulle lära mig. Eller som den här YouTube-kanalen till exempel. Tjänat en spänn på det, hållit på med det snart i 2 år. Men jag tycker det är så roligt och jag känner att jag utvecklas. Och alla ni som så här kommenterar och prenumererar, ni förgyller verkligen min vardag. Och sen är det faktiskt så att det är ju faktiskt tack vare den här YouTube-kanalen som den här drömmen faktiskt har kommit till mig. Så tack vare att jag startade den här kanalen för nästan 2 år sedan, så har jag ju lärt mig en massa grejer. Och då hade inte jag en tanke på att det skulle ge någonting annat, förutom att det skulle vara jäkligt roligt. Det är ju så att vissa grejer som man gör, det kan ju ha en påverkan mycket längre fram. Och det här är ett klockrent sånt tillfälle. Där jag för ungefär ett halvår sedan fick frågan av en kille som heter Magnus. Så här, kan du hjälpa mig att filma en liten så här reklamfilm eller lite grann så här. Ja, men en film som visar lite grann vad vår så här lokala idrottsförening då, Ingels Göta, deras ungdomssektion, vad de gör och vad de så här, lite för att man ska få lite bättre insyn i vad som händer på träningar och hur man tänker med värderingar. Så här. Så jag gjorde det och jag tog ju såklart inte betalt för det. Och det blev, alla blev supernöjda. Och jag blev nöjd för alla blev nöjda. Kvaliteten blev så bra den kan bli när man filmar på en så här liksom Canon kompaktkamera. Och jag fick låna en drönare av en kompis som heter Anders för att ta lite drönarbilder och sådär. Och det blev helt okej. Men så för ett par veckor sedan så hade Magnus av sig igen och sa så här: du, jag fick i 50% att jag ska få springa ett maraton på Nordpolen. Och det, alltså det är en sån. Och då var han så här bara, vi måste ju dokumentera detta. Och då blev jag så här bara, ja, det måste vi. Men då måste vi ha lite bättre grejer. Så vi kan sätta upp en YouTube-kanal och kanske så här göra en lite bättre så här produktion av det. För att det är en jätteextrem grej att någon åker till Nordpolen och springer ett maraton. Jag tror det är typ 50 personer om året som då får chansen att göra detta. Magnus kollade runt, hittade en sponsor på detta. Och nu, efter 1,5 år, har jag gått och väntat och väntat och drömt om att jag ska få lite bättre kamerautrustning. Och det är det som är i den här lådan. Nu kör vi. Panasonic G80. 12-60mm objektiv. Röde VideoMic Pro Plus. Yobi GorillaPod. Den kollar över ryggen! Minneskort. Extra batteri. UV-filter. ND-filter som man kan skruva på. Det blir liksom olika mörkt runt hur mycket man skruvar på. Det är som solglasögon till kameran. Elektronisk timelapse snurra. Man liksom, man sätter på den och sen så väljer man då hur... Så snurrar den. ND-filter till... DJI. En helt ny Mavic Air. Nu måste vi byta till den här kameran där. Och jag tänker att vi, alltså vi håller inte på med något knussel här nu. Knussel. Vi bara
Nu blev det inte sådär jättesnygg övergång, för nu står den inte på samma stativ och sådär som den andra kameran. Och för den står upp den här Joby Gorilla-podden. Och den står längre ner sådär. Men jag kunde inte vänta mer. Men det är såhär, jag har en grej kvar i den här lådan. Jag tänkte att detta får ju bli min nya vloggkamera också. Det måste jag ju få unna mig. Så jag köpte en annan grej också. Jag köpte ett nytt objektiv. Det här objektivet är jag overkligt pepp på. Som jag inte är overkligt pepp på allting annat. Det här objektivet, det är ett 7-14 mm. Så det är ju liksom ett sånt här fisheye-objektiv. Så att jag tror att det kommer att bli jättebrett och roligt och bra. Nu tänker vi bara, vi testar skillnaden. Om jag tar detta objektiv och så ställer jag mig här. Och så bara slänger jag på det, så ser vi skillnaden. Rätt mycket mer plats. För ungefär 1,5 år sedan så lät det så här på vloggen. Ny kamera! Och jag var så himla glad för den här kameran. Jag gick från den här actionkameran till en mer riktig kamera med bättre bild och bättre ljud. Och möjligheterna till att göra bättre material ökar ju såklart. Men alltså, det var ju en riktig trotjänare. Alltså, det var ju som en pansar. Jag har tappat den hur många gånger som helst. Den är bucklig och jag har haft den ute i alla världar och den bara så här funkat liksom. Men det dröjde ju inte länge innan så här drömmen började så här komma om att då ha ännu bättre bild och ännu bättre ljud för att då möjligen kunna göra ännu bättre material. Så jag har gått och drömt om det här i ungefär 1 år. Och nu har jag äntligen fått grejerna. Och jag är så jäkla taggad. Men alltså, jag tror så här att om man har... Shit, vad jag Casey Neistat eller den zoomen. Har han patent på den zoomen? Grejen är att det kommer ju bli sån här grejer nu, för nu har man ju en zoom som man kan leka med, bara en sån grej. Men jag tror så här att om man har en dröm, så följ den. Därför att den kan ju slå in, och då är det fantastiskt. Men det kan också vara så att den inte slår in, och det är ju också okej, för att inte alla drömmar ska ju slå in. Utan en del drömmar ska ju få lov att förbli drömmar. Men nu är jag i alla fall så taggad att börja så här vlogga med den här kameran istället. Och jag hoppas att alla ni vill fortsätta kolla och ni också är taggade på det. Så att jag säger att vi ses i nästa avsnitt. I vlogg 3.0. Hej då! En sista grej bara. Jag vet om att det har varit lite gläst med uppladdningar nu den senaste tiden, men jag har haft så himla mycket att göra. Och nu på lördag den 1 september så är det dags för Helsingborg Marathon, och då är jag ju helt swamped. Så att det kommer att dröja kanske 2 veckor till innan jag kommer tillbaka i den här grejen att ladda upp en video i veckan. Men vill du inte missa det, så kan du ju prenumerera på kanalen. Och det gör du genom att trycka på mitt huvud här bredvid.